Har ni någon form av bevis, någonting som styrker att en sån här spionorganisation verkligen existerar? Ja, för det första är det ju självfallet att vi aldrig skulle kunna publicera just som du säger såna här omfattande anklagelser utan att vara absolut bergsäkra. Och jag har här sagt till Folket i Bilds representanter att om de har bevis för brottslig verksamhet, gärningar som strider mot brottsbalken, så ska de gå till polisen med sina uppgifter eller till allmän åklagare så att vi får reda på det. Men de uppgifter som jag får från organisationen och som jag måste lita på tyder på att uppgifterna i FIB-aktivitet är felaktiga. Vem är IB underställd? Finns det någon parlamentarisk kontroll? Den är ju kontrollerad så tillvida att vi i samband med våra anslag och i samband med våra rapporter så blir naturligtvis regeringen orienterad om vad som vi har fått in, alltså. Vilka underrättelser vi har fått in. Det var i gryningen idag som säkerhetspolisen slog till på flera ställen på en gång, anhöll medarbetare Folket i Bild, gjorde husundersökning hemma hos dem. De här bilderna är tagna utanför Vallhallavägen 116 i Stockholm, där en av de anhållna journalisten Jan Guillou bor. Det här är bildbyrån Saftra. Även här hämtar polisen material. Och här arbetar den gripne fotografen Ove Holmqvist. Vad är det för material ni har hämtat? Ja, jag är naturligtvis förhindrad att ge några detaljer, men det är således sådant som vi har bedömt vara av betydelse i den här utredningen. 20 år sedan är det. Och det försvarsministern satt och blånäkade till där, det var Folket i Bild, FIB-aktuellt sa han, fast han menade förstås Folket i Bild. Kulturfront. Och det var alltså Jan Guillou och Peter Bratt som hade skrivit en artikel som avslöjade IB med Håkan Isaksson som källa, och här är ni nu alla tre. Får jag börja med att fråga er, vad väcker det här för känslor att se de här bilderna? Ja, det första man ser är ju en mycket trivial iakttagelse, nämligen att man har blivit lite äldre. Sen, det här var en sån overklig händelse, det är en sån Kafka-lik historia, så att det är nästan så att man själv tror att det inte är sant när man ser det. Men är det? Det är en känsla av overklighet. Ja. Det är det, ja, då, det stämmer. Jag kan helt hållet instämma med vad Jan säger i det fallet. Mm. Jag tycker att vi fick betala ett väldigt högt pris för vad vi faktiskt gjorde i... Ja, jag skulle till och med kunna ta till ett så starkt ord som i demokratins tjänst. Mm. Och det tycker jag inte att vi har fått någon erkänsla för. Nej, ni är upp till fängelse istället. Men när du ser de här bilderna, tycker du att du känner att du mår dåligt av det? Alltså, det väcker sådana minnen. Nej, det är inte på det viset, utan man måste komma ihåg att 1973 så pågick Vietnamkriget för fullt. Mm. Det här var en politisk affär som betydde oerhört mycket för socialdemokratin och för Palme som statsminister och för alla de som är yngre än vi idag. Så måste man sätta in det i sitt historiska sammanhang, och det var Vietnamkriget. Mm. Jag tror vi måste göra det, ja, för det har som sagt gått två decennier. Vad ska man jämföra IB-avslöjandet med om det skulle ske idag? Finns det något liknande? Nej, det finns nog inget liknande, därför att hela IB-konstruktionen var beroende av den politik som Sverige drev i den här tiden. Vi sa att vi var neutrala, och så var vi inte det. Vi var ju ett västland lika mycket då som nu. Och det där uppstod en gråzon där man med hjälp av hemligstämpel försökte dölja vår bristande neutralitet. Så då gick det att konstruera en typ av spioneriorganisation bakom den här hemligstämpeln som inte skulle vara möjlig idag. Vad står det? Jo, förlåt mig. Det finns en liknelse. Och det är att Erlanders dagbok fortfarande idag är hemligstämplad. Den är inte tillgänglig ens för historiska forskare som har begärt att få tillgång till den. Och historiska forskare av hög kvalitet. Och i denna dagbok så framgår, där finns alla anteckningar. Det var inte bara en dagbok om
jag liksom var så trevligt och otrevligt som vanligt folk skriver, utan det var en arbetsdagbok av vilken, ur vilken det skulle framgå precis hur svensk neutralitetspolitik i verkligheten bedrevs eller inte. Och den finns inte tillgänglig för forskning. Om den blev tillgänglig för forskning så skulle man kunna få reda på vad som i själva verket försiggick under den här tiden. Det sägs ju att ni som var anställda på av IB och jobbade för IB, ni visste bara en oerhört liten bråkdel av allt som förekom. Men ni la naturligtvis pussel. Kan du kort beskriva, Håkan, vad IB gick ut på? Ja, det var ju en militär underrättelseorganisation som medels särskilda sätt skulle inhämta underrättelser. Mm. Den var alltså en hemlig organisation. Den fick inte på något sätt avslöjas eller yppas. Så hemlig så inte riksdagen visste om det ens? Ja, det vågar jag inte svara på om riksdagen eller åtminstone vissa utav riksdagsmännen kände till det. Det är mycket möjligt, men i alla fall så var den väl förborgad hemlighet för en stor, för större flertalet utav politikerna. Och det unika var då att IB ägnade sig åt både utrikes- och inrikesspioneri. Jo, i västvärlden så tror jag bara funnits en sån organisation. Därför det man kan jämföra med utan att vara så där särskilt giftig är faktiskt KGB, den ryska spionorganisationen. Därför att KGB är dels en inrikesspionorganisation som ska hålla reda på regimens motståndare. Och sen så är det en utrikesspionorganisation och så är det en partistyrd och militär. Alltså denna blandning trodde man bara ryssarna kunde ha. Men IB var precis det här, att det var hälften så att säga socialdemokrater och hälften militärer. Det var både en utrikesspionorganisation och sen jagade en inre fiende. Men hur var det egentligen med var den alltså partistyrd? Kan man slå fast det? Att den var socialdemokratiskt styrd? Ja, att den hade kontakter till det partiet, det är väl helt uppenbart. Kontakter, ja, och många till och med chefen uppenbart var väl socialdemokrat, och att rapporterna gick till socialdemokratiska regeringen. Men innebär det att den var partistyrd? Jo, det är klart. Det fanns bara ett politiskt parti där, som kände till organisationen överhuvudtaget. Och det är inte partiet förut, det var bara ledningen av Socialdemokraterna. Och det fanns inga borgerliga? Nej, det fanns inga borgare som visste om det här. Mm. De kunde inte ens namnet på organisationen. Det var fullständigt nytt när tidningsartiklarna kom. Vad var det då, bedömde ni som det som verkligen var grovt? Vad tyckte du, Jan, att det var i första hand? Ja, det var ju två saker. Det är både utrikes och inrikes då. Mm. På utrikesplanet att IB bedrev sin egen utrikespolitik. De samarbetade med Israel mot arabstaterna. Sverige hade agenter som opererade Mellanöstern mot Israel. Vi samarbetade med USA under brinnande krig mot vietnameserna. Sverige deltog alltså i det krig som vi officiellt sa och svarade emot. Så såg det ut på utrikesplanet. På inrikesplanet så är det klart att det var en sorts rest av 50-talet att jaga alla som på något sätt kunde sägas vara kommunister. Och detta med kraftiga citationstecken. För det handlar ju mest om långhåriga studenter med runda glasögon som såg ut som jag själv där på bilden ungefär. Vi var fi inne i landet för dem. Peter, var det också det som du reagerade på och ville föra ut, eller ville ni göra ett journalistiskt scoop bara? Nej, jag skulle önska att Håkan fick berätta hur det gick till, hur han själv reagerade inför vad han med växande obehag upplevde och vad som ledde fram till det hela. Mm. Men jag bara undrade, när du ville föra ut det här till allmänheten, var det för du ville göra en journalistisk bragd, eller tyckte du att det här... Nej, jag såg det som ett anti-Simex-jobb. Vad är det? Anti-Simex. Jaha, ohyra. Jag såg det som en nödvändighet att göra någonting. Det var ingenting som jag hade något journalistiskt intresse av, utan jag såg det som att ställd inför kunskapen om vad som faktiskt pågick, så var det min plikt, även om jag tyckte det var förbannat obehagligt, att offentliggöra det här. Det var ju oerhört starka krafter som ni utmanade i och med detta. Och du måste ju ha blivit betraktad som en högförrädare bland dina kollegor. Oh ja, självklart. Men jag har aldrig kompromissat med min samvete och kommer aldrig göra det heller.
Det var en efter lång tvekan, långa samtal med mig själv och inre övervägande som jag beslöt att mer och mer utbära de här sakerna för Peter som jag då hade lärt känna i militärtjänsten 10 år tidigare, det är alltså 30 år sedan. Och var det också de här två sakerna du reagerade mot, att man bedrev en egen utrikespolitik och att man åsiktsregistrerade? Ja, det är väl tre saker som jag hade fäst mig vid. Det är dels då detta som har tagits upp här med denna som vi hade alliansfrihet utåt, men inåt så var det nog helt annorlunda. Sen detta att en militär organisation, observera det, militär organisation håller på och gör en systematisk kartläggning utav vissa grupper utav Sveriges medborgare som militären knappast kan ha något större intresse utav, utan som väl istället den civila polisen, säkerhetsavdelningen på Rikspolisstyrelsen skulle ha skött om. Och för det tredje, nämligen det att i de operationer, både när det gäller den utrikesdelen där då Sverige aktivt samarbetade i operationerna med främmande makters underrättelseorganisationer och de inrikesoperationerna gentemot svenska medborgare tillgrep helt enkelt olagliga medel som vanliga människor då skulle ha dömts för. Det var inbrott, det var brytande av posthemligheten och det var illegal avlyssning med mera, med mera. Det var de tre. Men alltså att tre då unga människor vågar utmana etablissemanget på det sättet, hade ni inte vett att vara rädda ens? Nej, vi hade inte särskilt mycket vett att vara rädda. Och varför skulle man vara det? Vi lever i en demokrati, vi skyddar av tryckfrihetsförordningen av världens mest liberala grundlag på området. Jo, alltså, när jag har några timmar kvar i frihet så är jag på ett studentmöte i Lund och får just precis den frågan. Från, det finns ju alltid folk som är mer radikala än man själv. Och för den här tiden talar de göteborgska. Och så är ni inte rädda att den kapitalistiska statens repressiva instrument kommer att ingripa. Då sa någonting i stil med, hör du, om du inbillar en sekund att Sverige är ett land som kan jämföras med stater som, så det tror jag räknar, Taiwan, Sydkorea och liknande diktaturer, då har du ingen kontakt med verkligheten. Och så fick jag stormande applåder för detta försvar för den svenska demokratin, och 3-4 timmar senare så störtar säkerhetspolisen in i mitt sovrum. Så att det var inte så att ni skyddades av tryckfrihetsförordningen eller någonting, utan det här blev ett brottmål. Peter, hade du väntat dig att ni skulle bestraffas så hårt? Nej, det hade jag inte trott. Den enda av oss som begrep vad som skulle hända så var det faktiskt Håkan. Därför att det har spritts en myt om att avslöjandet av IB-affären var ett resultat av ett journalistiskt mycket, nu för tiden kallas det för undersökande eller grävande journalistik. Det där begreppet tror jag inte på. Men bortsett från det så var det inte så, utan det finns vissa saker, vissa begränsningar i journalistikens arbetsmetoder där den inte når fram, och det gäller privata företag som sysslar med skumma affärer. Vi kan ha Bofors som exempel. Bofors vapenexport hade aldrig blivit känd om inte Ingvar Bratt hade talat om det. Vi har The Pentagon Papers i USA. Det hade aldrig blivit känt om inte någon individ hade sett fram och talat om det. Likadant var med IB-affären. IB-affären hade varit omöjlig att avslöja. När privata intressen är tillräckligt starka och vill skydda sig så går det inte att komma åt dem om man inte hittar någon som talar om det. Och det gjorde alltså likadant var det med, särskilt med militär underrättelsetjänst. Och det berodde uteslutande på att Håkan bestämde sig för att lämna ut de här uppgifterna. Annars hade det varit omöjligt, och det är att enskilda individer ibland träder fram och visar tillräckligt civilkurage för att göra detta. Men vad var frågan? Men jag tror, var det inte också så alltså att det behövdes en tidning
för att få ut det? För ni fick väl inte ut det först? Det hade inte gått att publicera någon annanstans. Ja visst, det är, men det är självklart, men det är en helt annan sak. Det är en helt annan sak att det var skickligt gjort, själva publiceringen, själva marknadsföringen, reklamföringen, allt detta av IB-affärens material, det var skickligt gjort. Men det hade varit omöjligt, fullkomligt omöjligt, om inte Håkan hade lämnat sina uppgifter. Vad vi gjorde var att vara kolportörer och att vara verifikatörer av de uppgifter som Håkan lämnade. Menar du så här, Peter, att om man ska spräcka en stor historia som journalist så är man beroende av en läcka och en källa, för att det går inte att bedriva ett sånt eget journalistiskt arbete? Ja, den här historien var en ren tillfällighet som berodde på att Håkan och jag kände varandra sedan så länge i den legala militära underrättelsetjänsten, och att Håkan sen anförtroddes åt mig så småningom att jag lämnade över materialet till Folk i Bild och att vi där verifierade de uppgifter som fanns. Jag vill inte påstå att det här var någon särskilt märkvärdig. Okej, det var skickligt gjort och det var skickligt marknadsfört, det var skickligt utfört för att försälja det hela. Men det hade varit omöjligt utan Håkans uppgifter. Men har du samma version? Nej, det har jag inte. Det här är ganska knäppt. Med all respekt för Håkan Isaksson. Och jag vill inte föra den här polemiken. Peter tycks inte vara i balans. Varför gräla om det i en direktsändning i tv? Vad menar du? Jag vill inte gräla om det här i en direktsändning i tv. Du ser ju själv på det sättet. Nej, men alltså det vet vi ju att ni har varit väldigt oeniga om det här, hur det här gick till. Men jag undrar, är ni själva medvetna om varför ni blev nästan fiende på gruppen? Jag tycker att det är ohederligt att stoltsera med lånta fjädrar för någonting som man inte själv har gjort. Jan gjorde en lysande insats som marknadsförare av materialet. Han är modig. Han vågade slåss mot de stora makthavarna på ett sätt som kanske inte många andra hade gjort. Men journalistiskt sett så var det inte Kulturfronts uppgift alls. Utan det hade varit fullkomligt omöjligt utan civilkuraget hos en enskild människa. Men det har vi hört. Men jag menar, jag tycker ändå att det är intressant att diskutera vad det här fick för implikation, vad det här hade för följder. Och vill du prata om först hur det gick till att avslöja det, så får du gärna det, Peter. Men jag tycker att ingen människa har någonsin hört Håkan Isaksson berätta hur det gick till. Och jag tycker att han skulle få chansen att göra det. Har du inte gjort det, tycker du? Jo, det har jag väl i viss mån gjort. Jag har alltså då under flera månader diskuterat här med Peter. Mm. Och sen i alla fall så beslöt vi tillsammans att Peter skulle kontakta Jan Guillou och försöka få det hela till FIV Kulturfront. Det var nämligen så att till tidningen hade det kommit vissa fotografier som jag fick titta på. Jag upptäckte vilka personer det var och insåg att det fanns här. De var något på spåren. Och Jan Guillou kom upp till Peter Bratts bostad, och det var första gången jag träffade Jan. Och där så satt vi en hel natt nästan och diskuterade. Mm. Men varför har det kommit mer att handla om att ni har bråkat om vem som var vem här än vad saken faktiskt gällde? Därför att under förhören så angav Peter andra källor och försökte sätta fast mig för brott. Vad för brott? Brott mot postlagstiftningen närmast. Jag hade snott IBs post i en på ett kontor i Stockholm, och det hade jag vissa medhjälpare för, och gudskelov hade jag inte talat om för Peter vilka de var. Men gode gud, detta var någonting som varken åklagaren eller polisen hade något som helst intresse av att ta upp. De ville inte ta upp det, de skämdes för att någonting sånt skulle överhuvudtaget kunde äga rum. Det var inte tal om det, det var aldrig tal om någonting sånt. Utan Jag delgavs brott med misstanke om brott mot postlagstiftningen. Det lades ner omedelbart. Det var ingen som brydde sig om det. Men hörni, om vi säger så här då.
Hur det än var, vem som var först och vem som gjorde vad och vem som skrev vad, och vi vet alla att Håkan här var källan och att ni journalistiskt bearbetade det. Det kan vi väl vara överens om. Sen har ni olika versioner, det tror jag inte vi kommer någonstans om vi fortsätter att prata om. Däremot skulle jag vilja prata om att i USA så samtidigt så var ju Watergate-skandalen och två journalister avslöjade kriminella handlingar och Nixons stab. De hyllades och ni kastades i fängelse. Mm. Vad tror du att det beror på? Det beror på en enda sak, nämligen vad regeringen bestämde sig för. Det är ju inte så att någon åklagare i Sverige på självständigt skulle komma på den befängda idén att gå ut och hova in ett par journalister som har skrivit något obekvämt och delger dem misstanke för spioneri och begå husrannsakan på en tidning. Ingen åklagare skulle med sina sinnesfulla bruk skulle vare sig då eller nu komma på den tanken. Utan det var regeringen som så att säga anstiftade och ordnade denna, som det då blev en politiska process. Håkan, hur ser du vad det är för skillnad mellan amerikanska journalisters förhållande till makthavare och svenska? Ja, det är naturligtvis det också att svenska journalister många gånger står betydligt närmare makthavarna än amerikanska journalister. Vänskapskorruption? Ja, det är ett grovt ord, men låt gå för det. Sen tror jag också detta att vi har lärt oss av makthavarna i det här landet att det gäller att ljuga och ljuga, dementera och dementera. Mm. Det skulle du aldrig som politisk makthavare klara av i USA. Ifall du blir ertappad blir du tvungen att gå med en gång. Sen har vi också en tredje orsak, tror jag, och det är rent konstitutionella. Amerikanska rättsväsendet är på ett helt annat sätt självständigt än det svenska. Det menar både rent grundlagsmässigt och rent faktiskt. Men när du säger så att de som är satta att bevaka makthavarna känner dem för väl, menar du att ett sånt här avslöjande, kan du inte tänka dig det idag? Om det nu finns något lika stort att avslöja, men det kan man väl utgå från. Jo, det tror jag säkert att det finns sådana journalister. Det tror jag visst att det gör. Men jag tror också att det krävs ett ordentligt grävande. Och framförallt kanske just att det finns en läcka. Peter, tror du att IB-affären gjorde svenska journalister räddare? Nej, det tror jag inte egentligen. Nej, det tror jag inte. Jag har inte sett många fler avslöjanden. Nej, men det kan ju bero på att det var inte journalisterna som blev särskilt rädda, utan det var de människor som skulle våga ställa upp och berätta vad som verkligen hände som blev oroliga. Mm. Jag menar, att vi sattes i fängelse tror jag mest berodde på, för att återgå till historien från 73, att det var mitt under Vietnamkriget, den här utrikesdelen som IB bedrev, det var inte någonting som egentligen hotade den socialdemokratiska regeringen vid den tiden. Att man ljög om neutralitetspolitiken och själva verket bedrev en helt annan politik, det tror jag är någonting som man inte hade behövt. Det hade inte lett till några stora inrikespolitiska förvecklingar. Däremot så handlade det om spionaget inom fackföreningsrörelsen. Att man lät den militära underrättelsetjänsten ta hand om det socialdemokratiska spioneriet och registreringen mot motståndare inom fackföreningsrörelsen. Hade detta kommit fram så är jag övertygad om, och det var det de egentligen var rädda för, att det skulle ha kunnat leda till en partisplittring. Jag bara skjuta in där. Det var ju inte alls bara fackföreningsrörelsen, utan Peter nämnde här att vi var mitt under brinnande Vietnamkrig. Mm. Det är också att märka då att det gällde i allra högsta grad alla FNL-aktivister. Mm.
som att så fick sina namn registrerade. Mm. Men det visade sig ju sen att även när det blev en borgerlig regering så fanns ju IB kvar. Fastän man sa att det hade upphört den här åsiktsregistreringen så fanns det. Förvisso. För det första var man ju tvungen att byta namn på IB till SSI en första omgång. Som ja, den står sektionen för särskild inhämtning. Av olika, eftersom Palme hade sagt att det inte fanns något som hette IB så fick man då byta namn. Men detta nya SSI, bland annat under borgerlig regering, det avsocifierades, eller vad man ska säga. Eller man tar det positivt istället, det demilitariserades. Och blev då en mer professionellt fungerande underrättelsetjänst som sysslar med vad en underrättelsetjänst ska göra. Pågår den än idag, en sådan registrering, tror du? Jag tror inte utav militären. Definitivt inte. Det är jag nog så övertygad om. Det är ju Säpo. Utan det är ju polisens uppgift som ska göra det. Och det vore väl konstigt om de inte gjorde det. Och de gör det också, det vet man ju. Den militära ledningen tyckte mycket illa om att man inom militären tillät att ha en rent politisk registrering. Och man kan, folk kan då tycka vad det är så förfarligt med att registrera folk. Det är inte hela världen. Men gick inte ut på det, utan registreringens syfte var att slå ut folket inom fackföreningsrörelsen i de politiska valen. Och det var det handlade om. Och den militära ledningen har efteråt sagt mig i flera tillfällen att man är mycket tacksam över att man blev kvitt den politiska... Får jag fråga dig till slut. Skulle du göra om det här? Skulle du avslöja IB igen om du kunde och visste att du skulle åka i fängelse för det? Ja, det är såklart. Det är såklart. Varför det? Att du blev stulen på ett år av sitt liv? Det var ett mycket nyttigt år. Man lever sunt i fängelse. Jag skrev en roman. Och... Skulle du också göra det? Jag ångrar inte den tiden. Det var en mycket lärorik och mycket intressant tid. Ångrar du dig? Nej. Därför jag tackar att ni kom hit. Ni har inte pratat om det här på alla dessa år. Och jag hoppas att ni fortsätter att prata här utanför. För ni har uppenbarligen en del att prata om. Nej. Nu ska vi gå till nyhetsdesken. Kristoffer.